Hej, jag heter Olof Sterner. Jag forskar kring naturläkemedel. Och som du kanske känner till så finns det gott om aktiva substanser ute i naturen. Många är ju giftiga, men andra har visat sig vara användbara och utgör idag många av de läkemedel som vi använder för att behandla vanliga sjukdomar. Och min förhoppning är att vår forskning ska leda till att vi isolerar nya användbara och verksamma substanser som i framtiden kan fungera som läkemedel. Till exempel har vi jobbat med en växt från Kina som används i ett kinesiskt naturläkemedel. Och därifrån har vi isolerat en substans som är väldigt potent mot prostatacancer. Och den hoppas vi kunna utveckla till en läkemedelskandidat. Och jag tycker det här är fantastiskt spännande, och det som driver mig framför allt det är det faktum att det är så lite som är känt om hur naturen fungerar på det molekylära planet. Det vill jag gärna delta i att utveckla.